Grabbar, higgs i minut i läften. Ajacka läften. Sekunder. Trettio sekunder. Fartfest på gång, lopp 3, Ramudden, Monté-eliten, lunchdubbens första, B4, 3, startbilen rullar. Tio ekipage bakom bilen svingar 1640 meter, det är dags för i Monté-eliten, 100 meter kvar till start. Var det väg. En bit ut galopp 10 Chalmar du guess snabb start 7 Dallas galopp 6 Galipette Pierri. Galopp även för 4 Heart of Steel. Var längd just nu för 7 Dallas där bakom 8 Vaprio 9 Target Kronos. Vi har det med i utgången av svängen 7 Dallas. Den som har ledningen där bakom 8 Vaprio sedan 9 Target Kronos. Diskvalificerade nummer 4 Heart of Steel Henriette Larsen och nummer 6 Galipette Regi Mathilde Hegelsplass diskad 4 och 6. 500 hade vi på 06,0. Fjärde 3 Dimo Dokang. Längre ner 5 Diamant de Larré 1 Boston Terry 2 Coliseum. Det är 7 Dallas som har ledningen bakom Dallas 8 Vaprio några längder ner till 9 Target Kronos. Där som fjärde 3 Dimo Dokang i ryggen 5 Diamandelar. 1000 meter kilometer vid den är 09,3 med 7 Dallas i ledningen mindre än 600 meter till mål. Då är 8 Vaprio utvändigt 8 Vaprio tar över befälet. Lämnar Dallas en bit bakom upp som andra då. 3 Dimo Dokang ur svängen. Där 8 Vaprio före 3 Dimo Dokang. Ledande 8 Vaprio vid upploppets början. Vaprio före Dimo Dokang. 8 Vaprio den bara länsar undan den sista biten in mot mål. Här är hundringen till mål. Mathieu Moutier med Gocciadoro som tränare, det är 8 Vaprio. These mountains are Mars and riverbeds too. Infinite stars and there's me and you. There's nothing he's doing, just keep on.